Johan klar. Vi varvar upp till 50%. Axlar till 09. Stiger till flight level 250. Gröna motorbären. 11 minuter över samhället. E6an där. Uddevallabron söderöver. Hög aktivitet, Kummelbank. Försvarar väster, luftrummet är öppet. 2 miles till brytpunkten. Roll vänster. Nu är det säkert. Nästa kurs. 12 sekunder till spaningsmålet. KB sjunk. Bryt höger. 300 fot över vätten. 440 knop. Kroppen känns bra. Vi återvänder hem. Varmt välkomna till det här seminariet som handlar om industri i beredskap. Vi har 45 minuter framför oss och 3 eminenta paneldeltagare. Mitt namn är Hanna Olofsson och jag är stabschef på SOFF, Säkerhet och försvarsföretagen. Jag tänkte först hälsa varmt välkomna till vår panel som består av Stefan Oskarsson, affärsområdeschef på GKN. Carl-Johan Edström, chef operationsledningen Försvarsmakten. Välkommen. Göran Mårtensson, generaldirektör på FMV. Välkommen. Jag tänker att vi inledningsvis ska börja med dig, Stefan. Du arbetar på ett av Sveriges försvarsföretag som varje dag går till jobbet för, som ni visar på filmen här, för ett säkrare och tryggare Sverige. Ja. Jag tänkte att du skulle inledningsvis kunna berätta lite om den modell som ni har tillsammans med Försvarsmakten och FMV byggt upp under ett antal år. Mm, det gör jag gärna. Hej allihopa. Filmen ni nu såg här är ett inslag som vi vill ge en bild av att vi måste förstå vad vår produkt betyder för användaren och vad det faktiskt handlar om att vara där ute och hur vi kan stödja och var, ge till nytta i det området. Då, va? Det handlar också om det, att bygga en kultur för att stötta och skapa den här nyttan. Det handlar om att förstå. Det är hela vår känsla och uppdrag egentligen. Men för att börja lite grann med den här historiska bilden. Vi startade som leverantör till flygvapnet redan 1930 med ett behov av att svensk försvarsindustri behövde finnas för att klara av de inhemska behoven. Och sedan dess har vi då samarbetat med Försvarsmakt med FMV under alla dessa år och skapat inhemska förtroenden, beroenden och så vidare. Och det har lett då till anpassningar, utveckling. Vi har producerat och vi har vidmakthållit eller underhållit produkter över en väldigt lång tid. Och gör så väldigt mycket även idag då. Och det är den svenska modellen som gäller. Vi har ett specifikt behov ifrån vår kund som vi försöker tillgodose varje dag. Vi har dock gjort detta med basen i internationella samarbeten. Alla de produkter vi har tagit fram här har vi på ett annat vis en internationell partner eller samarbetsföretag med för att skapa bredden men också få djupet. Detta gör också att vi har en väldigt trygg och bred leverantörsbas och supply chain-bas för de behov som finns idag. Då. Tittar vi på nutiden så är vi ett företag som inte bara jobbar med försvarsfrågorna utan även civil flygfart som är faktiskt vår största del. Också rymdsidan är vi involverade i. Detta gör att vi klarar av att ha synergieffekter och en volym som gör att vi kan vara en bra leverantör till försvarsmakten till den förmåga som krävs varje dag. Det innebär också att vi har en rätt stor FoU-portfölj. Vi utvecklar teknologier, egenskaper, produkter för alla dessa tre områden som vi kan nyttja till dem det faktiskt behövs. Och förväntan finns att förbättra produkterna då. Synergierna är alltså omfattande i det här området, framdrivning eller flygmotorer som vi säger. Detta skapar då en väldigt bra och robust grund för att stötta Försvarsmakten. Idag så jobbar vi med långsiktighet med vår kund och det är FMV som vi har kontrakterat allt detta med. Vi har ett förtroendefullt uppbyggt avtalsförhållande kan man säga och relation och arbetssätt som gör att vi klarar av att ha en väldigt hög nivå av åtagande. Vi kallar det för tillgänglighetsåtagande. Det betyder att vi har förmågan att ta alla beslut under det åtagandet som behövs för att hålla produkten i drift till så hög grad som det bara är möjligt.
Vi tittar och jobbar mycket med att hålla reservdelsnivåer på rätt nivå för att klara den, ja, den tillgänglighet som krävs. Vi har väldigt mycket proaktiv testning för att skaka ut problem innan de faktiskt uppstår. Vi jobbar mycket med transparens i data. Vi kan tolka hur produkten används i tjänst för att lära oss av det och tillföra förbättringar. Och vi fortsätter ha en internationell relation då. Så allt detta har vi fångat in och skapat då en, som man säger, kultur igen då för att faktiskt kunna vidmakthålla ett så här avancerat system över lång tid då. Det som är nytt då, det är ju det nya säkerhetsläget, och det innebär ju att vi behöver, och vi har börjat att prata om hur vi ska kunna operera även under andra förhållanden än de vanliga, att vi har avskärmningar, att vi behöver prioritera resurser till vissa områden, vi behöver kanske ta till större lager av vissa nödvändiga produkter, kompetensförsörjer vi i en sådan situation utifrån den situationen. Och detta är väl någonting som vi behöver diskutera vidare, men vi har också inlett sådana diskussioner, vill jag säga. Så, och dessutom tror jag vi kommer att se NATO-partnerskap här framöver, och vad innebär det för oss? Det är också någonting jag tror vi behöver diskutera mer. Så. Där stannar jag nu. Tack för det. Strålande. Jag tycker vi har kvar den här bilden. Det känns ganska talande ändå. Carl-Johan, med bakgrund av det som Stefan har pratat om, men lite i din roll som Försvarsmakten, skulle du kunna göra lite inledande kommentarer? Kommentarer? Den inledande kommentaren, den första bilden du visade där, det var det RM8 och RM12. De har ju skjutit fram mig i 30 år i min karriär som pilot, och jag var väldigt nöjd med de motorerna, men också de flygplanen som de satt inne i. Så att jag har erfarenhet från det. Men jag har fyra punkter som jag skulle vilja ta kopplat till det här. Tack för att jag får komma hit och prata också. Den ena delen, och det är lite så här grundläggande som vi ofta pratar om. Och det spelar ingen roll om man pratar om flygsystem eller om man pratar om andra system i Försvarsmakten, såväl för armén eller marinen. Vi har ju kommit från en lång historia där vi har haft ett unikt samarbete. Det är den här fyrenigheten när vi har Försvarsmakten, FOI, FMV och sen svensk försvarsindustri, där vi har kunnat bygga ett antal delar. Vi har kunnat bygga unika koncept och förmågor som har varit designade för det vi behöver specifikt här i Sverige. Och vi har också kunnat i det här samarbetet ligga på förkant i forskning, vågat ta risker i våra utvecklingar och hittat vägar framåt. Och vi har också hittat nära samarbete som gör att vi kanske, även om vi ibland kämpar med det också, så lyckas vi göra uppdateringar och uppdateringstakten på våra vapensystem mycket, mycket snabbare än många andra länder. Och det här är ju en unik situation som vi fortfarande har kvar i Sverige. Vad jag menar med det är också att jag säger inte att vi ska gå tillbaka till där vi kom ifrån, tillbaka till framtiden, till det jag säger. Men vi har någonting helt unikt att fortsätta bygga på. Och det tycker jag är viktigt. Och det är ju därför vi står här idag också, för att fortsätta på det. Tittar man på mer kanske våran förväntansbild i Försvarsmakten när det gäller tillgängligheten i alla konfliktnivåer och vidmakthållande under alla, såväl kris, fred, kris som krig då, så har vi också gjort en väldigt, väldigt, vi är inne i en omsvängning här där vi var väldigt fredsmässiga just in time när det gäller såväl lagerhållning som security supply, där vi tillät oss själva kanske ha logistiklinjer och försörjningslinjer som sträckte sig över till andra kontinenter och inte riktigt hade tagit höjd för vad vi egentligen behöver. Vi behöver ha en säkerhet i såväl reservdelsförsörjning som vidmakthållande och som utveckling som gör att vi kan vara säkra även när vi kommer i högre konfliktnivåer. Här håller vi på att växla just nu och har vi gjort under ett antal år, och det är något vi måste fortsätta med. Men det är precis som du säger också, här kommer det att finnas möjlighet med NATO-medlemskapet att hitta den svenska modellen i ett nytt koncept här. Och jag har inte svaret på den frågan, men jag tror att det ger oss väldigt bra fina möjligheter. Den sista delen är också jag brukar säga så här, när vi går in i NATO, det är väl inte jag som hittar på det här uttrycket, det är någon annan, men jag säger det i alla fall, då blir vi det största minsta landet i NATO. Ja.
Det största minsta landet idag. Och det innefattar också, när jag pratar om Försvarsmakten, FNV, näringslivet och FOI också. Men med det kommer ju en stor utmaning, och det är personalförsörjningen. Mm. För vi slåss ju om exakt samma resurser. Och det här måste vi, och jag tror inte vi klarar av att själva lösa det i Sverige. Här måste vi hitta fortsatt möjlighet att faktiskt få in personal och kunniga medarbetare som kan stödja oss i vårt fortsatta arbete i det svenska konceptet. Den tredje delen också, som då vänder mig specifikt här till GKN och i min gamla roll som flygvapenchef, där vi i vår krigsorganisation skapade en taktisk-teknisk utvecklingsgrupp där vi lyfte in såväl industrin som FNV som andra delar in i flygstaben. För att ha möjlighet när man kommer till kris eller krig i högre konfliktnivåer, gör den här snabba utvecklingssnurran. Gör de här riktigt med lite högre risktagning och lösa problem med alla aktörer på plats. Mm. Vi har övat det här med sista gången vi gjorde nu i fjol, så lyfte vi faktiskt in ett antal problem här och nu och gav den här gruppen uppgiften, löste de här problemen med under övningen med väldigt fina resultat. Så det här är också något som vi ska fortsätta med när vi pratar om att totalförsvaret, det civila försvaret, militärförsvaret, men också kanske hitta den här mixen rakt in i vår krigsorganisation för vi har de möjligheterna. Det var egentligen de punkter jag ville ta som en inledning på det här för att rama in det hela. Strålande. Ja. Bra komplement. Då låter jag Göran fortsätta komplettera med FNVs perspektiv. Tack så mycket och tack för att få möjligheten att diskutera denna viktiga fråga, vilket det faktiskt är. Och om jag börjar med ett FNV-perspektiv och vi är någonstans, så kan jag säga det att något normalår har vi inte haft sedan pandemin. Och säkerhetsläget driver nu verksamheten dagligen. Och detta är ju tillsammans med att vi ska öka ambitionen inom försvarsområdet till 2% av BNP. Vi har ett behov av att öka försörjningssäkerheten, precis som Carl-Johan och Stefan var inne på tidigare, va? Och sen naturligtvis ska vi hantera parallellt en NATO, ett NATO-medlemskap förhoppningsvis, va? Inom ramen för detta. Det hanterar vi samtidigt just nu. Och jag vill då understryka, fokus är på tiden. Det är bråttom att det här ska ske. När det gäller NATO-medlemskapet, om vi börjar där, det kommer att påverka i princip all verksamhet vi hanterar på FNV. Och det kommer även att påverka ut mot industrin. Men jag ser det så att det kommer att skapa nya möjligheter för försvarsindustri som finns etablerad i Sverige. För oss på FNV så startade vi samma dag i princip som det blev känt att vi lämnade in NATO-ansökan, så började vi förbereda oss och analysera hur påverkar det här materiellförsörjningen. Och vi har gjort det i nära dialog med NATO-länder och dragit slutsatsen, och det gjorde vi tidigt, att vi behöver etablera ett NATO-kontor på FNV som hanterar de strategiska frågorna i detta. Och det finns etablerat sedan årsskiftet. Och just nu så håller vi på att förbereda hur vi påverkas av NATOs krav, processer och strukturer. När det gäller det allvarliga säkerhetspolitiska läget, eller man säger säkerhetsläget, så är vårt fokus på FNV det är att lägga beställningar ut mot industrin. Och det gör vi. Och det har vi gjort. Och när vi jämför året 2021 med 2022 så dubblade vi beställningsvolymen i ekonomiska termer ut mot industrin. Och när jag nu följer upp FNVs beställningsläge här under 2023 så håller den trenden i sig. Fokus, lägg beställningar. Det vi också tittar på är att öka effektiviseringen mellan myndigheter och även, det gäller även industrin. Det måste gå snabbare. Vi har vidtagit åtgärder inom FNV tillsammans med Försvarsmakten och vi jobbar på det ut mot industrin. Alla måste hjälpas åt. Det här måste gå snabbare. Vi måste bli effektiva tillsammans. När det gäller
när det gäller andra delar som vi måste hantera, det är att vi måste, för att bli och nyttja produktionskapaciteten, och då pratar jag i Europa, vi måste skapa ett fokus på att bli effektivare hur vi nyttjar den produktionskapaciteten som finns. Och det jag brukar exemplifiera det med, det är att vi måste minska särkrav. Materiellanskaffning är ett nationellt ansvar, vilket driver att många länder driver egna krav. Och det innebär att det ökar produktionstider, det blir dyrare och det skapar fler typer av varianter av materiel i Europa. Det här måste vi hjälpas åt att minska. Det blir inte effektivt. Och här har vi ju tagit initiativ på FMV. Vi har exempel på där vi har gjort gemensamma upphandlingar mot bandvagnar till exempel tillsammans med Tyskland och UK. Finland har vi gjort mycket gemensamt med, där vi lägger det vi kallar för joint procurement, gemensamma beställningar. Det är för att bli effektivare, bli snabbare, minska variationer av materiel. Sen måste vi också öka vår försörjningssäkerhet, och det har ju varit exemplifierat här. Just in time, bort. Vi måste ha en försörjningssäkerhet som håller i alla beredskapsgrader. Och det arbetet är startat, men det är inte färdigt. Vi måste göra mycket mer. Och det håller vi på med. Vi har ju tagit ett initiativ där vi ju har identifierat kritisk verksamhet och kritiska kompetenser i industrin som är direkt kopplade till Försvarsmaktens operativa förmågor, och säkerställa att det finns förutsättningar att de är kvar om vi skulle hamna i ett sämre omvärldsläge eller om vi skulle gå till höjd beredskap. Då kan inte de individerna vara till exempel krigsplacerade någon annanstans och försvinna när de behövs som mest. Och det där arbetet har vi alltså påbörjat. Det har varit konstruktivt, men vi måste se till att allting kommer på plats så vi inte blir av med de förmågorna. Säkerställa också produktionsförmågor för industrin. Alltså ni kommer ju att behöva ha stöd också för att kunna hålla igång produktionen. Det måste vi också jobba med och se till att ni får. När det gäller då avslutningsvis samarbetet med GKN, så den bilden vi har på FMV, det är att GKN är konstruktiva, transparenta och lösningsorienterade, va? Och vi har skapat gemensamma lösningar ihop som vi har erfarenhet av, exempelvis på Gripen CD, men också längre tillbaka. Där jobbar vi nu och har den erfarenheten innan vi nu ska implementera Gripen Erik. Och där har vi hittat bra metoder för att komma framåt när det gäller produktstöd och underhåll. Va? Så, sen handlar det också om vi har gjort gemensamma satsningar på infrastruktur och kompetens, och vi har också fört över beslutsmandat till industrin för att skapa det effektivare. Så att bra initiativ, bra jobb, men vi ska vidare. Tack. Strålande inledningar. Jag känner mig själv superinspirerad, så det känns som en bra start. Innan vi släpper in er från publiken så kommer vi att ha en kort diskussion här. Men jag flaggar er redan nu att fundera på en fråga om ni har det, och vara snabba med att räcka upp handen i så fall. För det brukar vara lite huggsex om de få frågorna som man får chans att ställa. Jag tänker att vi tar vid, Göran, när du avslutar det egentligen, kopplat till de modeller ni har hittat bland annat med GKN men också med andra företag kring hur man kan utveckla förmåga gemensamt och även göra gemensamma investeringar. Vad skulle ni vilja särskilt lyfta fram som nyckelfaktorer för att fortsätta utveckla de samarbeten, eller som ni brukar prata om, den modellen ni har skapat? Vi kanske ska börja med dig, så kan vi köra åt det hållet. Ja, jag tycker vi måste använda, precis som Göran sa här, den erfarenhet vi redan har byggt upp. Den är välfungerande idag, men vi har en ny, lite mer okänd riktning framåt, och då behöver vi vara nära varann för att förstå vart är vi på väg åt och därmed kunna ta beslut och möjliga investera i den riktning som det kommer att krävas. Så att tätt samarbete tror jag är en och tät dialog är nästa viktiga steg här, och fortsätta det arbetet. Ja, men jag är inne på det också, men jag skulle vilja säga
Får jag vidga den frågan lite grann också? För jag tror att för det är utmaningen vi har framför oss också. Jag brukar kalla det för de två T-na. Det är ju, och Göran var inne på det här också. Det är att hitta det här samarbetet tillsammans. Mm. Det är både tillgänglighet och tillväxt samtidigt. Mm. Och det är kopplat också till det omvärldsläge vi är i just nu. Så att samtidigt som vi hittar, vi vet inte riktigt vart vi är på väg, och vi hittar de här söker efter nya förmågor, nya samarbeten, så måste vi också se till att vi hanterar det vi har här och nu. Och fortsätter säkerställa en tillgänglighet, också en ökad förmågutbyggnad på det vi har också. Och det kan vi bara göra, jag går tillbaka, men den måste vi vara värna om, för annars är det, risken är att vi sätter målen tydligt för oss om 10 år framåt, och sen jobbar vi på det, vilket vi ska göra. Men glömmer bort i den omvärld vi befinner oss just nu är att omvärlden väntar inte på oss just nu. Den gör ju tyvärr inte det. Utan vi måste hela tiden ha varje steg framåt klart för oss hur vi gör. Och då är det ju i de här samarbetena, så ta till exempel ett sånt här system, så är det ju också frågan om nästan tusentals kontrakt som vi måste kunna hålla ihop och vidareutveckla, samtidigt som vi tittar på hur vi utvecklar liksom slutprodukten, eller den nästa slutprodukt också. Och då är det att få både att kanske gruppera de här 5000 kontrakten till några färre, eller och sen verkligen förvalta dem på bästa sätt också. Mm. Ja, jag delar din uppfattning. Det handlar om effektivitet bland annat. Men jag tror att det viktigaste här, det är att inse nu att vi är i en helt annan tid. Va? Alltså, vi är, det vi har sysslat med under 20 år, det är i princip att anskaffa plattformar, va? Och sen hålla igång dem i en fredstida drift. Mm. Det är inte det frågan om längre. Det ska vi klara av, och det klarar vi av. Det handlar om nu är att förbereda för det vi säger wartime production och ha uthållighet. Va? Det bygger på helt andra mekanismer än det vi har haft det tidigare. Så det är en helt ny situation, och vi måste göra det nu. Vi kan inte vänta, för så är säkerhetsläget. Och då måste vi skapa förutsättningar för, man säger, de uthållighetskraven som finns. Att materielen ska kunna vara i drift, krigsförbanden ska kunna verka fullt ut. Och det där är ett stort jobb som måste göras. Och det klarar inte staten själv. Utan, och där måste också, som jag ser det, industrin rampa upp och kunna producera ännu mer. För den tillgången vi har, om vi tittar i Europa, den räcker inte. Långt därifrån. Den är byggd för något helt annat och dimensionerad för något helt annat som inte, det räcker inte idag. Det är som sagt, vi har dimensionerat för en fredstida rationalitet, ja. Och det präglar både den statliga sidan och näringslivet. Tänkte jag gå över till dig, Stefan. Koppla just till vilka förutsättningar. För nu får du representera större delen av näringslivet också i den här frågan. Hoppas du känner dig bekväm med det. Absolut. Vi pratar om förutsättningsskapande. Jag tror att de här har nog ganska tydlig syn på vad eventuellt ni skulle behöva. Men kan du förklara lite utifrån era perspektiv? Vad behöver ni i näringslivet för att kunna rampa upp? Ja, dels så behöver vi det vi var inne på tid. Vi måste förstå vad handlar det om när vi går ifrån fredstida till en krissituation eller en ännu värre konflikt, så att säga. Vad betyder det för oss? Vad omsätta det i vår verksamhet? Och tittar man runt sig då, så inser man fort att vi behöver ha de basala bitarna på plats. Vi behöver elektricitet, vi behöver vatten, vi behöver mat, vi behöver ha kommunikationssystem som gör att vi kan kommunicera med detta. Och det här är en lång resa för oss som industri att koppla upp oss, så att säga, i den världen. Och åtminstone för vår del och vårt företag så har vi haft till en tid tillbaks dialog med länsstyrelser, med militärregioner, med försvarsmakten, med kommuner och så vidare, för att preppa för de här frågorna. Det vi också gör för våran del i alla fall, att vi har mycket mera ordning på hur vi tränar inför kris, alltså testar hur hållbart är vårt system. Och det hittar vi saker som vi åtgärdar och fortsätter göra detta. Och det är bra ur alla krissituationer, men det här är liksom en bra tillfälle att faktiskt titta noga på det.
Strålande. Vi hade tidigare seminarium i morse som hade titeln Beredskapsresan. Och den tycker jag var ganska speglande för det vi alla är på väg mot. Ni har alla berört också kompetensförsörjningen. Vi är ju cirka 30 000 på den privata sidan. Ungefär 30 000 på den statliga sidan har vi, brukar vi prata om. Det är inte jättemycket människor egentligen. Och vi måste bli fler. Jag vet att ni på FMV ska växa jättemycket. Ni i Försvarsmakten ska växa jättemycket. Vi på industrins sida ska växa jättemycket. Hur gör vi? Hur attraherar vi rätt kompetens och hur utvecklar vi den? Vi kan börja hos Göran. För det första, vi har ju hållit på att rekrytera egentligen ända sedan 2019-2020 och lyckats bra, vilket glädjer mig. Va? Och vi har ju växt med, ja, alltså vi har ju anställt 800 nya och vi håller på fortfarande. Vi ska upp lika många till. Va? Det som glädjer mig återigen, det är ju att vi har lyckats rekrytera så här långt. Men det är ju helt avgörande för att vi ska klara och dubbla den verksamhet som nu planeras. Om de politiska besluten läggs fast, då ska vi ju producera dubbelt så mycket som vi gör idag, va? Här om några år. Mot 2%-målet. Mm. Det som jag tror är för hela försvarssektorn rekryterar just nu, det räcker inte att vi byter kompetens med varandra. Det måste in nya kompetenser till försvarsområdet, annars kommer inte det här att gå. Och vi måste locka in nya, vi måste kunna ta hand om dem. Vi måste ha metoder för att kunna få dem utbildade så fort som möjligt och in i verksamheten. Så bråttom är det. Och där vidtar vi ju så att säga åtgärder. Vi har trainee-program, utbildningsprogram och så vidare efter att de är anställda. Och det enda sättet att kunna kompetensa, tror jag, på vissa kritiska områden. Ja, det är mycket samma som Göran säger här. Men jag kan ju också konstatera, när vi tittar på Försvarsmakten, när det gäller just utbildningen och rekryteringen så är vi i ett väldigt bra läge. Vi går med fulla värnpliktskullar och för varje år så ökar vi antalet. Det är ett stort intresse från värnpliktiga att fortsätta sitt inom Försvarsmakten, antingen som anställd soldat eller tidvis anställd, men också väldigt många söker till våra yrkesofficersutbildningar, såväl specialistofficer som officer. Så vi har ju ett gyllene läge ur det perspektivet och våra utbildningsorganisation går ju på full fart. Vi måste dock hitta liksom nya sätt att vi utbildar kanske lite mer och våra yrkesofficerare utomlands än vi har tidigare och hitta andra sätt. Då. Men så den, där är vi på bra väg. Men det är ju bibehållandet som är utmaning. Och det vet ju alla. Vi har ju lyssnat på ÖB och ÖBs dagorder och hur vi nu fokuserar att försöka titta på hur man bibehåller personal. Och, om man går till en enskild så brukar det enkla svaret vara högre lön. Men så enkelt är det aldrig. Utan det är ju många andra delar som behöver in. Och det är en viktig del är också att man... Om man tittar på Försvarsmakten så är vi ute efter... i mångt och mycket de som väljer att ha en hel karriär i Försvarsmakten. Kanske inte civilanställda, men vi behöver ha dem mycket, mycket längre tid också för att få den utväxlingen. Så vi måste hitta sätt att hela tiden kunna kompetensutveckla. Jag droppar det här till dig nu, min idé här. Vi har ju i Försvarsmakten har vi en benämning, den heter YAM, yrkesofficer i annan myndighet. Vi växlar över yrkesofficerare till FMV för att de dels ska lyfta in sin kompetens men också utveckla sig in. Det. Sen kommer de tillbaka till Försvarsmakten med en egen utveckling, en kompetens och in och kan verka då för Försvarsmakten. Man borde också mer utveckla CAM, civil anställd i annan myndighet. Att man gör en andra flödet från civila myndigheter och kanske även från då näringslivet, så vi kan flöda mellan för att behålla personalen också. Det var exempel på en del av en liten del av en lösning på det också. Ja, men strålande. Jag tror att ju fler individer vi behåller inom försvarssektorn, oavsett om de råkar byta jobb, är ju positivt. Då kan man kompetensutvecklas hos varandra, är det också strålande. Absolut, ja. Men vi gör ju det till del genom att det är precis som jag säger, för jag håller med dig Carl-Johan. Vi har en intern rörlighet också mellan industrin och mellan myndigheterna, så att där sker en rörelse och det är bra, för det behövs. Det ger bredda kompetens. Ja.
Strålande. Vi har även berört NATO i alla era inledningar egentligen. Och vi har även pratat om den svenska modellen och både industrins roll och statens roll. Ni på Försvarsmakten brukar ju säga att det inte är Försvarsmakten som går med i NATO utan det är Sverige som går med i NATO. Jag tänkte att ni skulle kort kunna få kommentera kring den svenska modellen i ett kommande NATO-medlemskap och hur ni ser dels på liksom industrins roll men även på egna roller. Vi kan börja med dig, Carl-Johan. Du är så extra fundersam. Ja, jag funderar på hur länge jag är på med här. Men, en hisspitch. Ja, nej, men en hisspitch. Det finns en del som jag tycker i det vi har pratat om här, när vi pratar om kommande förmågeutveckling och NATO. Här finns en intressant del. För jag brukar säga så här att det är en kulturförflyttning som vi måste göra som land och som helhet när vi pratar även här med industri och Försvarsmakt och FMV. Vad innebär det att bli medlem i NATO? Och en del är att vi är vana att själv helt och hållet kunna kravställa till exempel. Kravställa våra förmågor. Vilka förmågor behöver vi i framtiden? När vi går med i NATO så kommer vi fortsätta göra det. Men NATO har också kommit att ställa krav på oss. Som NATO-land. Utefter de framförallt de regionala planerna som nu tas fram och som ska resurssättas så kommer det att komma ut vart tredje, vart fjärde år kravställningar från NATO-organisationen ACT eller Command Transformation in till oss. Och min pitch på det, jag tar det här, det är att vi ska inte vara reaktiva på det här utan vi ska förstå systemet och förstå hur vi kan vara med från början i att faktiskt både påverka och vara en aktör i hela den här fyraårscykeln för de här kravställningarna. Och en del som jag har börjat få väldigt klart för mig, det är den militära delen av NATO-organisationen där vi bygger det på försvarsplaner och det som ska resurssättas. Men NATO som organisation är ju en politisk organisation med en väldigt, väldigt stor civil stab i Bryssel. Och här måste ju Sverige, eller vi, måste se till att vi kan gå i... tydliggöra vad det är för typ av befattning som finns där och få in svenska duktiga medarbetare från näringslivet, från myndigheter in i den organisationen så vi kan vara med och faktiskt få den svenska synen inifrån organisationen. Och det brådskar lite grann för att annars kommer vi få kanske förmågekrav på oss som vi kanske inte hade varit med riktigt och tagit. Det var ett exempel bara. Jättebra. Ja. Göran. Ja, och det som jag håller med Carl-Johan och det håller vi redan på med, vi skickar folk in i organisationen, vilket är bra. Vi måste vara där tidigt, delar den uppfattningen. Men jag representerar ju Sverige som, alltså i försvarsmateriellsammanhang i NATO, som invitee nu. Men nu är vi med hela tiden på hela mötena. Och det jag bara kan notera, det är att vi är varmt välkomnade och respekterade. Och det har att göra med, menar jag, det är att Sverige har en modern försvarsmakt. Inte så stor, men den är modern. Vi har en försvarsindustri i Sverige som är respekterad och som är konkurrenskraftig. De vill samarbeta med oss. De är intresserade av de kunskap och de förmågorna vi har i Sverige. Vi ser som en bidragsgivare i detta. Inte en bidragstagare. Och det tycker jag är viktigt för mig. För det visar på vilken nivå vi ligger. Och där måste vi ligga kvar. Så att jag känner stort välkomnande från NATO-länderna och vi är en attraktiv samarbetspartner. Och där känner jag mer att vi inte är så stort land. Vi har inte lika mycket resurser som de andra stora försvarsindustriländerna, men vi gör så gott vi kan. Det tycker jag är ett bra tecken. Strålande. Stefan från företagens sida. Ja, alltså jag tror mycket att vi behöver ju agera och reagera och förstå den utveckling som sker mellan myndigheter och NATO och så vidare så att vi hamnar i rätt kontext. Men jag är ganska trygg ändå i att vi har oftast stora internationella samarbeten med företag, med verksamheter som redan lever i NATO-kontexten. Så jag ser framför mig att vi kommer att känna igen oss, vi kommer att kunna möta detta på ett bra sätt. Jag håller med om det, att proaktivitet är viktigt här så att inte vi kommer för sent in i de kravställningar och det som behövs. För då tror jag vi gör bäst nytta. Strålande. Vi börjar få slut på tid. Så jag tänker, är det någon fråga från golvet? Har ni chansen nu? Ja. Vi behöver mikrofon dit fram också bara.
om resurs- eller kompetensförsörjningen inom hela industrin och hur vi kan hantera. Nu kanske det låter ännu bättre. Ja. Ja. Men vi har pratat om kompetensförsörjningen och hur vi ska säkerställa resurser. Och på vissa poster så måste man ju såklart ha fysiska personer. Men hur jobbar ni med att se hur man kan jobba på andra sätt? Jobba effektivare, digitalisering, där industrin är en stor bidragande faktor i hur vi kan jobba mer effektivt för att fylla de glappen helt enkelt och jobba mer effektivt. Det är först till kvarn. Jag kan ju se det så här att, och jag sa ju det tidigare, att vi måste ju ställa om i Europa för att möta det säkerhetsläget vi har nu och som sannolikt kommer att gälla för lång tid framöver. Det finns ju inte så mycket positiva tecken till det. Och då har jag ju pratat tidigare om att i Sverige jobbar vi med att effektivisera. Det måste gå snabbare, det måste bli mer rationellt. Jag menar detsamma. Det gäller ju NATO, det gäller EU också. Det måste gå fortare. Man måste hitta mer effektiva lösningar även på den nivån. Det är jag helt övertygad om. Vi har ett system som tar för lång tid. Mm. Frågan är liksom digitaliseringens hjälp eller var det hur vi skulle få effektivare resursanvändning av personalen? Ja, vi säger att liksom digitaliseringen är ju såklart en del i det. En del. Hur man absolut. Att kunna göra mer med mindre personella resurser. Ja, men jag kan ta jättebra fråga. Och covid lärde oss ganska mycket, tycker jag, och gav oss en riktigt bra knuff framåt i Försvarsmakten. För eftersom vi alltid är väldigt säkerhetsmedvetna så har vi ju mer eller mindre förbjudit att man inte jobbar på plats. Utan man ska vara där, man ska vara på sitt kontor och man ska vara på sin plats. Men med covid gjorde att vi var tvungna att tänka om och försöka hitta sätt att faktiskt med digitala hjälpmedel jobba från andra ställen och samla människor digitalt istället för att samla människor fysiskt. Och där, de lärdomar vi drog därifrån och vetskapen vi fick med oss att ja, men det här är faktiskt ett, och även vi som jobbar mycket med sekretessklassad information och sådana frågor har faktiskt möjlighet att kunna bli modernare i våran sätt att arbeta med hjälp av digitala hjälpmedel. Och det ger två effekter skulle jag vilja säga. Det ena är att vi blir mer resurseffektiva när vi gör så. Och det andra är att vi blir mycket mer modern arbetsgivare och då blir det kopplat tillbaka till personalförsörjningen. För att kravet på en organisation i framtiden är ju att man ska kunna hantera moderna familjesituationer och vara lite mer modern. Och då måste vi göra det här också. Jag hoppas att det var det du var inriktningen på där. Tack. Stefan, vill du kommentera hur ni jobbar med att använda era personella resurser mer effektivt? Kanske med stöd av digitalisering? Ja, och jag håller med om det. Covid-perioden lärde oss ju massor, vilket vi fortsätter att hålla i till viss del. Men vi ser varann fysiskt lite mer efter pandemin är över faktiskt. Det är också positivt. Men jag tror att detta området är någonting som vi behöver verkligen hitta nästa steg i. Hela kommunikationsfrågan är inte okej idag. Det är för mycket hinder för att ta det till nästa nivå så att säga. Och det tror jag verkligen vi som bransch och som företag och myndigheter behöver fortsätta att fokusera på. För det finns mycket att göra där att komma ut med större effektivitet. Jag hade en annan liten koppling också. Det är ju den tekniska utvecklingen. Och om vi nu står inför ett stort tekniksprång igen med artificiell intelligens och den är på väg, då kan vi ju välja två vägar in. Antingen backar vi in mot strävet in i den teknikmöjligheten. Eller så är vi lite modiga och mer dyker in där och försöker simma snabbare än alla andra in i den delen här. Och det finns risker och möjligheter kopplat till det här. Men där ser jag också att vi behöver vara lite modiga, men också kanske visa vägen med vart behöver man placera människor i loopen för att nyttja den typ av teknologi fullt ut. För det är egentligen det är frågan om. Det är inte frågan om den kommer, utan det är frågan om hur man nyttjar den. Där kan vi väl visa vägen om vi är lite modiga. Strålande. Jag tänker avslutningsvis ska ni få göra ett kort medskick, både till varandra men även till publiken. Om det är någonting ni vill särskilt skicka med, om ni har kommenterat tidigare i panelen eller om ni har känt att ni missade någonting kopplat till hur vi stärker Sveriges försvarsförmåga och hur vi gör mer saker tillsammans. Ni får fundera lite så börjar vi hitåt. Ja, bra fråga.
Några nyckelord tycker jag är viktiga för att vi ska lyckas så bra som det är fortsätta. Och kommunikation är oerhört viktigt. Vi förstår varann. Viktig, jätteviktig aspekt. Det andra är att träna. Jag har varit igenom krisövningar och det är jobbigt när man inte har koll på vad man ska ta som nästa steg. Är det nu eller sen man gör någonting? Och det tredje kan nog vara att faktiskt våga demonstrera och testa sig fram för de nya förmågorna som vi nu har pratat om ett tag här. Viktiga bitar för mig. Strålande. Nej, jag sammanfattar det med ett ord, självförtroende. Och det är lite grann som Göran har sagt. När vi går in nu som NATO-land så är det många i alla fall som jag möter, såväl min förra roll som flygvapenchef och min nuvarande roll, som är väldigt avundsjuka på det konceptet, det helheten vi har här i Sverige, med möjligheten just kopplat till såväl starkt näringsliv som försvarsmakt, FMI och FI. Det är att ha självförtroende och våga bli lite proaktiva på den delen. Det är viktigt. Jag delar er i syn, men det som jag tycker är viktigt är kopplat till säkerhetsläget. Jag sa FMV fokuserar på att lägga beställningar så fort som möjligt ut mot industrin. Men det är ju så att även om vi lägger dem snabbt så den operativa förmågan i Försvarsmakten, den ökar inte förrän industrin levererar. Och det innebär att det medskicket jag ger här, det är att ja, vi har lagt beställningar, industrin måste leverera. Och det är bråttom. Följ de avtal vi har tecknat. Då får Carl Johan ökade förmågor i sina förband. Strålande. Stort tack för att ni kom hit. Och vi ger dem en applåd. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack. Hoppas det kändes bra.